morfintabletten verkar. Jag som alltid har varit så jävla rädd för smärta. Så ska det bli så här. Just nu är Christer och hans mamma nere i min lägenhet och städar. För det ser ut som själva fan, för jag har inte kunnat. Och jag inväntar min rullstol. Jag känner att jag liksom inga krafter kvar längre. Ingen vilja. Jag kan gå in och se på filmer som när jag hade bröstcancer och låg där skallig och sånt. Där var ändå man kunde se det här jäklar anamma hur dålig jag än var eller så. Det räcker nu liksom. Jag orkar inte mer. Det är liksom. Alltså liksom. Det är inget som känns roligt. Det är inte roligt att behöva göra sig av med sitt hem. För att man inte har råd när man är 44 år gammal. Det är inte roligt att inte kunna planera och se fram emot någonting. Jag har aldrig gråtit så mycket. Och eftersom jag är så jävla rädd för smärta så vågar jag inte ens ta livet av mig.